vi har ett tillräckligt bra lag att gå upp direkt. Jag hoppas verkligen det. Allt annat har det varit trist. Jag vill inte spendera allt för lång tid i Bundesliga 2. Jag vill inte bli ett Hamburg som aldrig lyckas ta sig upp. Men vi kollar väl vad vi har för spelare och gör en taktik helt enkelt. Så får ni se lite hur jag går tillväga för att göra en vinnande, förhoppningsvis vinnande taktik. Och att försöka utnyttja hans inlägg så mycket som möjligt. Får se lite hur taktiken, vad taktiken tar vägen. Jag hoppas att Tabakovic är en... Oj. Harry, det är ett av de mest avlånga huvudena jag någonsin har sett. Haris Tabakovic, 29 år, är precis allt vi vill att han ska vara när man har en spelare som Reece ute på högerkanten. Han är stor, han är stark. Kör också Tyskland. Så har vi tre länder som de någon scout kör omkring i. De här kan vi ta bort. Och så ser vi om man kan hitta några. Vi kommer kunna ha mycket pengar till det. Tjena Rionte, välkommen. Hoppas allting är väl med dig. Vad heter lag som hade massa unga talanger? ASEC Mimosa, om du menar det afrikanska. Jag tror det stavas så. En klubb som inte ska ligga i Bundesliga 2. Jag menar, vad händer? Det är liksom en Berlin-klubb, och den andra Berlin-klubben som finns är bara Union Berlin. Hur kan det inte finnas mer bra fotboll? Och Carbon gick! Det där skulle han ha gjort mål på. Det blir spännande att se hur vi är defensivt. Till exempel här när vi dåligt förlorar bollen. Dardai som spelar som en defensiv spelfördelare på försvar. Och Clement på som bollmottagare. Och denna positionen är ju ett problem. Ser redan nu. För Jatta, jag kan inte mycket om honom. Jag vet att han är snabb. Och om de kan slå den bollen nu. Okej, de missar den bollen totalt. Här kommer vi istället. Niedlechner! Där ser vi vad vi är bra på. Att vi har den där trion där med hårt arbetande spelare. Tabakovic, Niedlechner och Hussein. Som förhoppningsvis kommer skapa en inviterad ytter på. Samtidigt, alltså när jag har en sån, då vill jag att det ska vara fritt där. Alltså det här kan gå helt att helskotta. Vad är det här för taktik? Shambles efter bara en match alltså. Shambles efter en match. Ja, jag vet inte vad jag har gjort. Håller jag på med. Tänk. Vad hade en kompetent för FM streamer gjort nu? Peter Pekarik, vad gör du där? Vad gör du där? Nej. Du ska inte vara där. Du ska inte vara där. Alltså jag orkar inte. Men det här kanske är taktiken som ska ta oss upp till Bundesliga, vem vet. Vi har ett läge direkt. Dardai som är segunda volante. Med sina 7 i avslut. Det är precis där jag vill ha honom. Bilal Dardai kommer överlappa lite mer som är offensiv ytterback. Nu kan jag ändra så att det blir långt sammandrag. Jag vill gärna se lite nu i början. Se hur det går. Oj, vad snabbt det går. Gustav Christensen. Han kom in efter 5 minuter i sin debut och gör det där målet. Han är redan en favorit. Okej, hörna för 2-0 och en ganska säker vinst. Lyckas bort. Christensen i den där goa positionen igen. Ska han göra det igen? Christensen alltså. Det här är en superstar. Ser lite ut som Rasmus Höjlund. Det gör ju typ alla där. Highlight direkt efter. Nu har jag gått offensivt igen. Men det där var jobbigt. Och där kommer Schule! Och han blir av med den! Gör du Schule? Du är fri! Christensen! Gör något magiskt då! Christensen! Dardai! Skjuter, men bollen räddas. Hyfsat enkelt av målvakten.
frispark. Vi vill sikta här på främre ytan. Men de har väldigt, de måste spela något hybridförsvarsspel. Som bara håller i bollen. Och tyvärr kommer det nog inte bli någonting i den här matchen. Kempf, 20 sekunder kvar. Dardai, Christensen som har varit bra. Som har varit bra. Till Gärtner. Stolpe ut! Sista som hände. Sista sparken. Stolpe ut. Ja, det är steg framåt i alla fall. Då ska vi se, hörna Reese. Det är så här vi gör mål på hörna. Oh, Haris Tabakovic med sin stora panna gör ett stort mål som förhoppningsvis gör att lite press släpper från våra axlar. Och Reese. Dardai. Ut här på kanten då. Ut här på kanten. Carbonic viker in. Han viker in. Han viker in. Han är väl vänsterfotad, right? Han är högfotad. Alltså jag har så bra koll. Jag är en sån otroligt bra fotbollmanager spelare. Otroligt bra. Som inte...